Jag tror att hon vill göra slut. Du får. Förra månaden nådde vi målet. Att sluta, slutade. Jag gick på konsert. Vem spelade? Mitt kontor är det andra rummet till vänster på 11:e våningen. Förra veckan var jag ledig. Vad hände i somras? Ni kan vandra till Kebnekaise. Jag åkte skidor för första gången i helgen. Oj, hur gick det? Det var enklare än jag trodde. Åh, jag tycker om att åka skidor. Men i år är det ju varmare än det brukar vara. Ja, men vi åkte upp till Norge. Det finns roligare skidbackar där. Det tycker Emil också. Emil åker väl inte skidor? Jo då, men han tycker att det är mycket tråkigare än snowboard. Ja, jag tycker också att snowboard är roligast. Varm, varmare, varmast. Tråkig, tråkigare, tråkigast. Enkel, enklare, enklast. Rolig, roligare,
roligast? Rolig, roligare, roligast. Varm, varmare, varmast. Tråkig, tråkigare, tråkigast. Enkel, enklare, enklast. Rolig, roligare. Roligast. Enkel, enklare, enklast. Vacker, vackrare, vackrast. Är Gotland vackrare än Öland? Uppgiften är enklare än du tror. Du är roligast i världen. Han tycker att hockey är tråkigare än fotboll. På sommaren är det varmast vid kusten. Matilda är snabbare än Jon. Det är varmare i sjön än i havet. Spanien är varmare än Norge. Det är enklare att laga chokladkaka än ostkaka. Är det tråkigare att åka skidor än att åka snowboard? Den här filmen är roligare än den andra filmen.
Är Drottningholms slott vackrare än Stockholms slott? Det är enklast att ta tunnelbanan. Erik tycker att det är roligare att åka skidor än att titta på TV. Vädret är ofta vackrast i augusti. I augusti var det varmare än i juli. Det är enklare att laga chokladkaka än ostkaka. Den nya boken är tråkigare än den gamla. Vi bodde i Kalmar då. Spelarna springer snabbt. Sjöng du i kör i fjol? Vill du ha ett grått eller vitt tyg? Vilken är din favoritlåt? Kan du ge mig tumstocken? Är tidningarna gratis? En fantastisk orkester. Juli, augusti. Jag vill vara ihop med dig.
Spännande, mer spännande, mest spännande. Stor, större, störst. Liten, mindre, minst. Bra, bättre, bäst. Stor, större, störst. Spännande, mer spännande, mest spännande. Liten, mindre, minst. Bra, bättre, bäst. Spännande, mer spännande, mest spännande. Stor, större, störst. Liten, mindre, minst. Bra, bättre, bäst. Vilket lag hejar du på? Brynäs såklart. De är bäst. Va? Nej, AIK är mycket bättre. Ja, shh. Nu börjar matchen. Hoppas det blir mer spännande än förra gången. Ja, de som vinner ikväll går ju till kvartsfinal. Det blir säsongens mest spännande match. Vi borde egentligen titta hemma hos mig. Min TV är större än din. Ja, du har rätt. Jag ser knappt pucken.
Den ser ut att vara mindre än en centimeter. Okej, det är bäst att vi går över till mig då. Jag ska köpa en ny TV i helgen. Den ska vara störst i kvarteret. Praktisk, mer praktisk, mest praktisk. Spännande, mer spännande, mest spännande. Begåvad. Mer begåvad. Mest begåvad. Stor, större, störst. Liten, mindre, minst. Bra, bättre, bäst. Vilken hundras är minst? Anna tycker bäst om att åka snowboard. Årets mästerskap är större än någonsin. Han är mindre än sin stora syster. Är du bättre på fotboll än på innebandy? Hockeymatchen var säsongens mest spännande. Louise tycker att längdskidor är roligare än snowboard. Ta rullväskan. Den är mer praktisk än ryggsäcken.
Han är snabbast av alla skidåkare i landslaget. Jag är mer allergisk mot nötter än mot pollen. Din nya hund är ju mindre än en kanin. Amanda är mest begåvad i konståkningslaget. Min julklapp är störst. Jag tycker bättre om hockey än fotboll. Olle tycker bäst om att åka snowboard. Den här låten gillar jag bäst. Stor, större, störst. Liten, mindre, minst. Bra, bättre, bäst. Vi bodde i Kalmar då. Spelarna springer snabbt. Sjöng du i kör i fjol? Vill du ha ett grått eller vitt tyg? Vilken är din favoritlåt? Kan du ge mig tumstocken? Är tidningarna gratis? En fantastisk orkester.
juli, augusti. Jag vill vara ihop med dig. Den varmaste sommaren. Det bästa laget. De mest spännande skidbackarna. Hon är den bästa skidåkaren. Ni är de roligaste barnen i klassen. Du fick det varmaste teet. Hockey är inte den tråkigaste sporten. Det är det mest logiska valet. Det här är de minsta pjäxorna vi har. Jag vill ha de bästa äggen och ostarna. Den enklaste skidbacken. Det bästa resultatet.
de mest begåvade barnen. Den mest spännande matchen. Enklast. Den enklaste sporten. Bäst. Den bästa löparen. Mest begåvad. Den mest begåvade eleven. Snabbast. Den snabbaste hunden. Minst. Den minsta storleken. Mest spännande. Den mest spännande boken. Är backhoppning den farligaste sporten? Han var den snabbaste skidåkaren. Jag har det minsta huset i kvarteret. Är han den bästa konståkaren? Det blir de mest spännande matcherna hittills.
Kebnekaise är det högsta berget i Sverige? Den varmaste sommaren. Det bästa laget. De mest spännande skidbackarna. Det bästa resultatet. De mest begåvade barnen. Bäst. Den bästa löparen. Snygga kläder. Kan du hjälpa mig att hitta bra verktyg? Har ni några gula strumpor? Ikväll. Jag tycker om vitt. Frans tittade på när Jakob lagade mat. Jag åkte till Umeå i tisdags. Provhytterna är bakom kassan. Jag handlade i morse. Ska vi bjuda in hela släkten? Varmare. Större. Bättre. Enklare.
Mindre. Roligare. Det är mycket varmare i bastun än i poolen. Vilken är den enklaste sporten? Dina pjäxor är mindre än mina. Jag tycker bättre om hockey än curling. Skridskor är roligt, men snowboard är roligare. Din portion är mycket större än min. Att vänta på bussen är tråkigast. Min dotter är minst av alla på sitt dagis. Min dotter är minst av alla på sitt dagis. Provet var enklare än jag trodde. Provet var enklare än jag trodde. Du är bäst på skridskor. Vilket hotell är störst? Varm, varmare, varmast. Den varmaste sommaren. Enkel, enklare, enklast. Det enklaste sättet. Spännande, mer spännande, mest spännande, den mest spännande filmen.
Stor, större, störst. Den största tårtan. Liten, mindre, minst. Den minsta hunden. Bra, bättre, bäst. De bästa spelarna. Den svarta soffan är mer praktisk än den vita. Filmer är mer spännande än TV. Det är mest logiskt att Kalle följer med. Min son är mest begåvad av alla. Tulpaner är vackrare än kaktusar. Micke är snyggast i klassen. Det här är de snabbaste skidorna. Hon tycker bättre om att åka snowboard än att åka skidor. Skörden var mindre i år än i fjol. En apelsin är större än en mandarin. Min snowboard är störst. Björns flickvän är roligare än han. Den här tröjan är den varmaste av alla.
Den här matchen är mer spännande än den förra. Okej, vill du åka till Sälen eller Åre? Åre är väl större än Sälen. Det är säkert roligare afterski där. Ja, men Sälen är mindre och mysigare. Fast Sälen är varmare än Åre så här års. Så det är nog mer snö i Åre. Var finns de bästa skidbackarna? Jag tror att Sälen har enklare backar än Åre, så det är bättre för barnen. Men det finns mer spännande backar i Åre. Lite roligare och farligare. Vi skickar ungarna till Sälen och åker själva till Åre. Vi kan åka själva när barnen blivit större. Var är hotellen bäst?
Är det inte bättre att bo i stuga? I Sälen finns en jättefin stugby. Nej, stugbyar är det tråkigaste som finns. Okej då. Vi åker till den skidort som har de bästa hotellen helt enkelt. Jag tycker bättre om hockey än curling. Att vänta på bussen är tråkigast. Nej, stugbyar är det tråkigaste som finns. Jag tycker bättre om hockey än curling. Jag hoppas att de spelar den låten. När serveras frukosten? Vilka instrument spelar de? Du måste skynda dig. Farlig, farligt, farliga. Viktig. De gifte sig förra månaden.
Med vem var du där? Ofta. Den vita tröjan.